Hej och välkomna till en ny video. Förra veckan så sa jag att om min video får 3000 likes så kommer jag leverera nyheter en gång i veckan. Videon fick alltså 3000 likes på bara några få timmar och som lovat så kommer idag lite nyheter. Jag tänker att jag levererar en nyhetsvideo varje söndag och då kan det bli så att jag inte är först på bollen med vissa nyheter. Men jag hoppas att jag istället kan få med hela nyheten i en och samma video. Så, vi hoppar in i dagens första nyhet. Will Smith släpar Chris Rock på Oscarsgalan och det är nog ingen som har missat det vid det här läget. Allt började med att Chris Rock kommer upp på scenen för att presentera vinnaren för bästa dokumentär. Och precis som alla andra komiker gör på dessa galor så roastar han alla kändisar som sitter i publiken. You know who's got the hardest job tonight? Javier Bardem and his wife are both nominated. Now if she loses, he can't win! Det som sen inte går riktigt som Chris hade tänkt var när han sen drar ett skämt om Will Smiths fru Jada. Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. Till en början så kan man se att Will skrattar till detta skämt, men hans fru Jada tycker inte att detta skämt var speciellt kul då hon lider av något som kallas för alopecia som gör att hon tappar håret fläckvis och hon har därför valt att raka av sig allt hår. När Wilson ser att hans fru inte tycker att det här skämtet var speciellt kul så väljer han alltså att försvara sin fru genom att gå upp på scenen och släpa Chris Rock rakt i ansiktet. Oh, wow! Och sen går han tillbaka och sätter sig på sin plats och skriker rakt ut. Keep my wife's name out your fucking mouth. I'm going to, okay? Efter detta så vinner Will en Oscar för bästa skådespelare efter många, många nomineringar. Och detta är hans första och enda Oscar. När Will sen går upp på scenen för att ta emot sitt pris så är det väldigt många som sitter spända för att se om han kommer att lyfta den här händelsen i sitt tacktal. Och det Will säger är att Gud satte honom på jorden för att vara en protector. Och meningen med hans liv är att han ska skydda och ta hand om sin familj och de han älskar. I am overwhelmed by what God is calling on me to do and be in this world. I'm being called on in my life to love people and to protect people. Han säger även att en annan skådespelare vid namn Denzel Washington sagt till honom bara några minuter innan att när man är på sin högsta punkt i livet så är djävulen efter dig. Denzel said to me a few minutes ago, he said, at your highest moment, be careful, that's when the devil comes for you. Will ber även om ursäkt till galan och till de andra nominerade, men han ber aldrig om ursäkt till Chris Rock. I want to apologize to the Academy. I want to apologize to all my fellow nominees. Hela den här händelsen har fått hela världen att reagera och det är just nu två olika camps skulle man kunna säga. Och hälften tycker att Will gjorde rätt som skyddade sin fru. Och andra halvan tycker att det Will gjorde var helt fel och att våld är aldrig okej. Okay. I stort sett alla komiker som har yttrat sig om den här händelsen står bakom Chris Rock. Vi har en av världens bästa komiker Jim Carrey som säger att om detta hade hänt honom så hade han meddelat morgonen efter att han skulle stämma Will Smith på 200 miljoner. I was sickened. I was sickened by the standing ovation. I felt like Hollywood is just spineless. They asked Chris, do you want to file charges? And Chris apparently said no, he did not. He doesn't want the hassle. I'd have announced this morning that I was suing Will for $200 million because that video is going to be there forever. It's going to be ubiquitous. Även en del svenska kändisar har sagt sitt och vi har bland annat Joakim Lundell som skriver detta på sin Instagram story. När ska vi sluta fokusera på utsattas reaktion istället för att fokusera på problemet? Den smärta Chris Rock fick av slaget är nog inget emot den sorg och smärta Jada känner varje dag över att ha tappat sitt hår. Behandla varandra väl, respektera varandra, såra inte andra människor, ofreda inte, förminska inte andra. Kan man följa det så behöver vi inte se reaktioner av människor som fått nog av sin utsatthet och påhopp. Vi får se om detta kommer ha några konsekvenser för Will Smith i framtiden och jag själv tror att detta tyvärr kommer att kosta honom dyrt. Men när det kommer till Chris Rock så verkar detta ha gjort honom otroligt attraktiv just nu då hans biljetter för sin comedy tour dagen efter denna händelse gick från $41 till över $400 per biljett. Helt
Sjukt. Det är så otroligt mycket kring den här händelsen och jag har en del åsikter om det, men jag tänker att jag lämnar mina åsikter till ett av våra poddavsnitt istället. Så vill ni höra mer om mina tankar kring dessa nyheter som jag tar upp, så får ni jättegärna prenumerera på kanalen och slå på notiser så ni inte missar när jag lägger upp fler videos. Vad tycker ni om den här händelsen? Gjorde Will rätt som slog Chris för hans osmakliga skämt, eller gjorde han fel och borde han kanske ha använt sina ord istället för sina händer? Kommentera gärna vad ni tycker nedanför. Och på tal om galor. Hey You! Galan gick av stapeln förra veckan och jag själv lyckades kamma hem ett pris som årets goda gärning. Så tack så jättemycket till alla som röstade på mig. Av alla kategorier jag kunde vinna så är jag så glad att jag vann just den här, då den ligger mig och mitt content väldigt varmt om hjärtat. Och övriga vinnare i resterande kategorier var Therese Lindgren som årets YouTube, Astrid Nordin som årets TikTok, Emil Hansius som årets humor, Sampe V2 som årets gamer, Blush Keo som årets fanpage, Tone Sekelius som årets förebild, Sebastian Tadros som årets stora hjärta, och sen har vi även Alex Ceesay som tar emot två priser i kategorierna årets Instagram och årets stjärnskott. Och de får hans tjej Alva ta emot åt Alex då han just nu sitter inne, men han skickade en hälsning till sina följare via Alva och han skrev så här: 444, vi gjorde det. Älskar dig så fucking mycket, Gurkin. Hälsa från min Insta. Tack till alla som har röstat. Han blev jätteglad. Han säger han kommer inte kunna sova på hela natten. Stort grattis till Alex och grattis till alla andra som vann sina kategorier. Och återigen, tack så jättemycket till alla som röstade på mig som årets goda gärning. Vidare till nästa nyhet, och på tal om Alex Ceesay så får han ta en del kritik på YouTube efter att en lite mindre upcoming kreatör vid namn Lollo gör en video om mordutredningen som Alex satt misstänkt för. För er som inte vet vem Lollo är, så är det en kreatör som jag själv faktiskt började följa när han hade, ja, precis 999 prenumeranter, så jag blev sjukt nog hans tusende prenumerant. Hans content går ut på att förklara och gå igenom olika brottsmål och händelser på sin YouTube-kanal. Och jag måste säga att hans kanal är otroligt intressant. Och hans video om Alex Ceesay var en video som verkligen tog fart. Och på bara 5 dagar så hade videon alltså över 100 000 visningar. Och efter den här videon så kan man se att hans kanal även börjat ta fart. Och idag ligger han alltså på över 4 000 prenumeranter och han växer fortfarande. Men i kommentarsfältet så får Alex ta en del kritik från tittarna där de inte riktigt förstår hur Alex fått bli så folkkär. Och många menar även på att det råder inga tvivel om att Alex skulle vara skyldig och att de som följer honom borde tänka om. Det skrivs bland annat så här i kommentarerna: alla som supportar Alex Ceesays kanal borde ta och tänka till lite. Den här snubben är långt ifrån vad han försöker framställa sig själv som på YouTube. Väldigt manipulativ och gör videos bara för pengarna och tycker det är roligt att skryta om sina brott eller våld som typ misshandlar han gjort med mera. Han har gjort väldigt vidriga saker och har sin lilla flickvän som är 10 år yngre som han kan manipulera också. Sen ifall människor slutar med droger så big up till dem, men jag tänker inte supporta en mördare bara för att personen gjort musik eller har en fasad på YouTube. Finns ju en anledning varför han suttit inne halva sitt liv. Psykopat. Wow. Det är väldigt hårda ord mot Alex, men det är också väldigt många som skriver kärlek till honom. Han har lyckats bygga upp en väldigt stor fanbase med folk som gillar det han gör. Många som gillar att se att han har lyckats vända på skutan och göra någonting gott av sitt liv. Och om det är så att ni vill se hela videon så kan ni spana in Lollos kanal, för det finns även en del många andra videos som är väldigt intressanta och inte bara den om just Alex Ceesay. Så jag gör så att jag lägger en länk i beskrivningen till hans kanal. Gå in och prenumerera om ni gillar det han gör. Det händer väldigt mycket just nu och det är väldigt svårt att täcka allt med mycket detaljer i en och samma video. Om inte den videon ska bli över en timme lång, så är det så att ni vill se fler nyhetsvideor i veckan och inte bara på söndag, och så säg till i så fall. Men om ni föredrar videos med lite färre nyheter men lite mer detaljer, så kommentera gärna det också så jag vet vad ni föredrar. För det var nämligen allt för veckans snackisar. Så ja, tack så jättemycket för att titta. Vi ses och hörs i nästa video. Ha det så bra. Peace.